Det är den största och minst utforskade delen av vår jord. Ett hem för de mest extrema, mest exotiska djur som någonsin upptäckts. En outforskad värld, livsviktig för livet på vår planet. Ny teknik gör att vi kan ta oss längre ner i oceanernas djup än vad någon trott skulle vara möjligt. Följ med på ett äventyr ner i havsdjupen. På en resa genom korallrev och förtrollade undervattensskogar. Öga mot öga med havets jättar och en av de smartaste fiskarna. Upplev vår blåa planet i ett undervattensäventyr du aldrig kommer att glömma. Oceans på Cosmonova.